Vi har med oss David Moberg Karlsson som gjorde en riktigt, riktigt bra match och landskamp. Hur känner du själv? Nej, det var roligt. Som sagt, vi åker hit. Det känns som att man åker hit med ett kompisgäng liksom, och så har man riktigt roligt. Det är bra väder, bra förutsättningar och så får man avsluta så här. Det är riktigt roligt. Hur ser du på din poängutdelning? Ett mål och två assist. Ja, den ena kan man ju diskutera, det är väl egentligen Oskars assist, men nej, men det är klart det är roligt. Man är här för att förhoppningsvis visa lite positiva sidor av sig själv, och idag tycker jag att det går helt okej. Beskriv målet som ju var väldigt läckert. Ja, jag tycker att kan börja med att Viktor har ju varit jättebra här nere, tycker jag. Och han kommer inte riktigt ihåg vad han gör, men han trollar väl lite med bollen där på kanten och så får han in den till mig och jag försöker vika den bort och det lyckas. Hur viktigt är det, känner du, att verkligen göra avtryck och lyckas på en sån här januari-turné och sånt här läger? Ja, det är klart att det är väl ändå ganska långt ifrån själva A-landslaget och de riktiga EM-kvalen och så vidare. Men det är klart att det är ju samma stab och de ska imponeras på. Det är klart att det är ju fördelaktigt att göra det bra här nere och visa vad man går för. Liksom, och så det är klart det är roligt. Och du har ju framförallt ett U21 slutspel att se fram emot i sommar, för där antar vi att du är given så länge du håller dig skadefri. Given skulle jag väl inte säga, men det är väl samma där, att man får ju fortsätta och försöka att leverera och visa att man ska vara där. Och som sagt, som idag kan man ju själv tycka att man är värd en plats där, och det är roligt. Nu stort grattis till debutmålet. Tack så jättemycket. Vi tar